Välkomna allihopa. Jag tänkte att jag skulle försöka visa er det nya questet med Anarchy Acres, treasure chesten. Jag har tagit reda på var den finns någonstans och jag tänkte att ni skulle få vara med på banan så att jag visar var det finns, var man kan hitta den. Själva kartan har vi borta i det här lilla huset vid sidan om. Jag ska bara se så att inte jag dör här eller att någon är på mig. Här är kartan. Vi har laman, vi har Junk Junction och en sten. Så att det är väl egentligen bara att börja att löpa. Som ni ser är vi vid Junk Junction. Vi har laman där uppe. Vet inte om det är några folk här, men jag tror inte det. Det ser inte ut så. Jo, dörren är öppen visserligen. Och här uppe har ni coinet. Nu kommer inte jag kunna ta det, för jag har redan plockat det. Men det är precis vid denna stenen. Nej, jag hade inte plockat det. Förlåt, jag hittade det innan, men jag tog aldrig det bara för att kunna visa er. Så att där har ni coinet. Jag är klar. Då ska vi se. Lite blitzmode, lite kistor. Konstigt ställe att landa på, men nej, det fick bli så nu. Vi fick i alla fall med oss en grön AR. Och det räcker väl gott och väl till en början. Lite minipots. Sen tror jag vi drar ner här. Se, där inne ligger det någon form av shotgun, va? En mycket bra shotgun. Den tar vi. Sen drar vi till Shifty. Detta är blitzmode ju, som sagt. Allting rör sig snabbare. Det droppar mer wood, det droppar mer skott. Det händer grejer liksom, kan man säga. Ett vanligt fullt game är på 25 minuter. Blitzmode är på endast 15 maximalt om det går alltså att hela stormen har gått. Vi hittar en SCAR, vi hittar lite mer minis, vi hittar en Hunter Rifle. Allting är gott som det ser ut just nu. Frågan är om det är fler här omkring eller om det inte var mer. Det gick ju sådär, skiter vi i det. Vad skulle du tro? Där borta var ju en. Där har vi en. Där nere en. Han är ju så låg där inne. Åh, vilket skott! Jag såg inte ens han. Var är han på väg? Bara så jag inte, han inte flankar mig härifrån. Tyckte jag hörde någon bakom mig alltså. Var har resten tagit vägen? Boys, kom fram. Kom fram. Men det var ju fight precis här nere. Vart tog de vägen egentligen?
Får inte glömma att ladda om grejerna här med. Den tabben har man gjort ett par gånger. Tio kvar, fyra kills. Blockar vi av där, för nu tror jag inte att det borde komma någon mer där vi. Där har vi en dock. Ja, träffa då. Ett skott så är han ju körd sen. Frågan är vad han skjuter på. Det hade jag glömt med, ja. Kör vi ut här. Ringer gör ju otroligt ont nu med. Han har dragit vidare. På, aha, uppe vid bussen så är han. Där var han. Jäklar vilken bas det är där vid. Rocket launcher, den vill jag ju faktiskt ha med mig. Jag har märkt att det är någon som skjuter på mig. Jag är svinlåg. Jag är låg och jag är rädd. 11 sekunder kvar. Innan ringen kommer. Vi drar en sån. Vi drar den. Nu kommer ringen. Vill inte dö på grund av att jag faller ner bara. Yes. Boys, boys, boys. Fyra kvar. Nej, fel knapp jävel. Och så kommer jag inte kunna. Jo. Så jävla lite HP jämt. Det är fight boys. Måste försöka heala upp lite bara innan jag drar vidare uppåt. Vilket håller bäst? Kanske här runt om. Det här är fight i alla fall. Och det är här ringen kommer. Där dog en i ringen. Jag och en till. Jag såg ju var han tog vägen. Ish. Där. Där nere så han faller, hoppas jag. Wow. Boy!
nice, det blev 8 kills, blitz mode. Och jag visar var den här nya kartan, var Anarchy Acres kartan är någonstans och guldcoinet. tack så jättemycket för att ni tittade. Glöm inte att lämna en like, glöm inte att prenumerera om ni är nya. Så syns vi nästa gång. Ha det!